Det här, det ska handla om någonting som heter roten ur. Eller man kan skriva det så här också på matematikspråk. Vid potensräkning så har vi fått lära oss att potenser är en upprepad multiplikation. Om man då funderar och tänker på allt vi har gått igenom så enligt den matematiska logiken så måste det finnas någonting som går på andra hållet också. Istället för upprepad multiplikation så måste man kunna gå på andra hållet också. Och det finns det. Det är det här, roten. Om vi tänker 3 upphöjt till 2. Då har vi ju fått lära oss att det är lika med 3 gånger 3. Talet så 3 gånger sig själv 2 gånger. Det vet vi att det är lika med 9. Så finns det då något som man kan gå baklänges och komma dit? Alltså, frågan blir ju då, vilket tal gånger sig själv blir 9? Ja, det kan man skriva ut matematiskt. Då skriver man det som roten av 9. Och det betyder, vilket tal gånger sig själv blir 9? Och enligt ovan här så vet vi att roten av 9 är ju lika med 3. Talet 3 gånger sig själv är lika med 9. Det finns också någonting som kallas för tredje roten ur. Eller kubikroten ur. Det betecknas så här. Ett roten ur tecken med en 3 i vänsterkanten. Det är detsamma som vilket tal upphöjt till 3 blir det här talet som jag är ute efter. Vi kan ta ett exempel. Vilket tal upphöjt till 3 blir lika med 27? Alltså vad är tredje roten ur 27? Så här skrivs det matematiskt. Vad är tredje roten ur 27? Ja, svaret är 3. För att 3 gånger 3 gånger 3 är lika med 3 gånger 3 är 9, 9 gånger 3 är 27. Alltså det är talet som jag kan ta gånger sig själv 3 gånger för att bli 27. Om jag går baklänges och försöker hitta det talet som gånger sig själv 3 gånger blir 27 skrivs ut som tredje roten ur 27. Och det är roten och tecknet. Då har vi kommit till vägs ände när det gäller aritmetiken. Nu har vi gått igenom alla matematiska verktygen som behövs för att kunna gå vidare. Som jag sa i början när vi började prata om aritmetik. Det är viktigt att ni lär er allting om aritmetik. Det är grunden till resten av matematikbygget. Så kom igen, jobba med detta så att ni kan detta på era 5 fingrar alltihopa. Så kommer resten av matematiken och löpa läkande lätt. Tack så mycket för detta.